Välkomna till Rostrums Artist-talk. Den här gången är det med Jan K. Persson, som en gång tidigare har ställt ut här för Rostrum 2009. Men då jobbade du med fotomontage. Då är min fråga, varför har du övergivit detta och börjat måla istället? Jag kan säga att jag inte övergivit, utan det ligger i träda ett tag. Alltså. Ja. Och måleriet har varit min bas sen jag började arbeta på 70-talet. Mm. Och så måleriet har varit det jag har återvänt till. Och då har jag arbetat med andra saker, performance, installationer. Skriver om konst, lite grafikteckningar, men det är små avstickare. Till sen tillbaks till måleriet. 2009 hade jag hållit på med ett projekt som heter Photo Performance. Mm. Det var det som visste där. Mm. Och det hade jag hållit på med sen 2005 och fram till 2013 ungefär. Sen hade jag nästan tömt ut det temat. Så att jag la på hyllan och gick tillbaka till måleriet. Så de senaste 6-7 åren så har det bara varit måleri som det handlade om. Mm. Så därför så tog jag kontakt med Rostrum och frågade om det skulle vara intresserad att se målningar av mig. Ja, du jobbar ju med landskap här. Är det några specifika landskap du tänker på när du sätter igång, eller är det mer som någon slags inre landskap? Nej, jag tror att det är yttre landskap som, för att inte göra det allt för komplicerat, så håller jag mig till den beteckningen, yttre landskap. Därför att jag alltid intresserar mig för landskap som har rymd, som att där man kan se ganska långt också, och som innefattar himmelsvalvet och ja. Mm. Det som är det öppna landskapet, kan man säga. Mm. Ibland så hamnar man ju i snårskogen. Det gjorde jag med det här fotoperformance-projektet. Mm. Där gick jag in med min stativ och självutlösare och tog bilder där jag grävde mig fram och fallade runt i skogsmiljö. Men när det är måleri så är det landskapet, och landskapet som matris, eller som grundform, med horisonten, med himmelsvalvet och med mark och skog och så vidare. Jag har alltid fotograferat och har haft foto som en slags medium för att samla bildbanken, att kunna gå och titta och få idéer, hugskott, förlagor ibland. Så och ofta handlar det om just landskap. Jag har varit 2 gånger i Paris på senaste 5-6 åren, 2 gånger till Wien också, och åkt tåg och fotograferat från tågfönstret genom landskapet Tyskland och Frankrike och ner till Österrike och samlat bilder och landskap. Så att den här bilden med målningar exempelvis, den hade sin utgångspunkt på den här lilla skogshöjden eller berget, om man kan kalla det för. Och det är från ett foto när jag åkte tillbaka från Wien senast och vaknade i tåget på morgonen Tyskland, tyska landskapet som rullade förbi på morgonen med dimmen och så. Jag tog ett antal bilder, så det är från det är bara den här formen, inte det övriga. Men det är sådana här små fragment eller partier i fotografier som kan initiera en målning småningom. Så, och likadant också. Egentligen i alla bilder så kan man se fragment från ett foto eller så som jag har
tagit in som en slags grund. I det. Sen har jag bearbetat ganska öppet med måleriet. Alltså måleriet har fått, först har jag ett grundmotiv och sen så kommer måleriet med sina egna lagar och möjligheter. Så det är ungefär så processen har varit. Men ofta så är det. Så sker målningarna i flera steg också. Det kan finnas 3-4 målningar under som jag har övergivit och ändrat. Så. Så du har inte något speciellt förhållande till, jag vet att du kommer från Nordmaling, har du va? Ja, det är min ursprungs. Ja, att det är just det som har ja, menar, just landskapen, att ja, du känner att du har en relation till det på ett annat sätt. Jo, det kan jag säga att det är väst, alltså Nordmaling ligger i Västerbottenskusten, alltså mitt emellan Umeå och Örnsköldsvik. Och det landskapet är ganska öppet. Lagt kustlandskap. Så jag kan väl, det sitter väl i benar i just det här öppna landskapet på något sätt. Och sen, när jag bor i Härnösand sen 2000, alltså 20 år har jag gått i Härnösand i högkusten, eller i början av högkusten och kommer söderifrån. Och där är det ett kuperat landskap väldigt mycket. Och jag förstår inte det riktigt. Jag skrev ju en liten notis för mig själv en gång när jag var ute och cyklade i Härnösands omgivningar. Jag förstår mig inte på det här landskapet. Varför måste det vara så jävla buckligt? Och det är därför jag tycker det är så skönt att komma till Malmö och Skåne, att det är så flakt. Att det är så platt. Mm. Ja. Jag tänkte också på färgen som återkommer, är ju ofta den här blå färgen. Har den någon speciell betydelse på dig? Är det någon speciell så här, jag tänker på den blå timmen pratar man om, till exempel skymningstimmen så här, som när alla andra färger slocknar och dör så är det en blå färg kvar. Ja, så. Ja, den hade en större betydelse förut än nu alltså. Jag vet inte, men det är klart att den blå, det är ju liksom det där luftiga, det som vänder sig mot det universella, det klara. Så. Men jag försöker i möjligaste mån inte använda så mycket blått. Därför att det är en farlig färg på ett sätt. Alla färger är farliga. Men jag är mycket mer intresserad av varma. Liksom. Åkrafärger och jordfärger numera och så. Sen kan jag ta in blått som ett komplement, som en liten motvikt. Men jag har ju en stor blå målning där inne som jag bara har. Jo, men då har du rätt mycket blåa inslag. Ja, det är uppbyggt. Men du har inga människor när du kommer att läsa? Ja, jag vill inte. Förut, om man går längre tillbaks, då finns det människor också i mina målningar. Men de är ytterst sällsynt nu för tiden. Jag håller faktiskt på med en målning som jag var på väg att ta med hit, men den blev inte klar. Och där figurerar faktiskt flera människor, så det är egentligen, och den kan bli ganska intressant. Men annars så vill jag vill lyfta fram landskapet i sig. Alltså inte där. Så fort man placerar in en människa så blir det en dubbel grej som människans och landskapet. Mm. Här vill jag att landskapet ska vara helt i sin egen. Du skriver i någon text där landskapets undanglidande subvention. Ja. Kan du förklara det då? Lite mer kanske? Vad du menar egentligen? Ja, jag tror att det som jag alltid har varit intresserad av i landskapet är ju det man inte kan komma åt. Alltså det mystiken eller det här underliggande som man kan, i en promenad. Man tar en promenad i skogen eller i ett landskap och njuter. Eller man tänker inte så mycket därför att det finns så mycket, man får så mycket energi. Och liksom, men alltså, det, jag
tänker mig att det finns någonting bakom. Det som vi ser. Någonting djupare eller fördolt. Men jag kan inte säga att det är det jag håller på med att försöka ta fram. För det kan man inte ta fram. Utan det man kan göra det är att försöka, i det här fallet, måla ett landskap. Och göra det så pass intressant eller komplext att det ger indikationer eller impulser för betraktaren att fundera på vad är ett landskap för någonting. Och vad betyder det? Vad betyder de här formerna och så? Ja, det är så svårt att, ja, det är svårt att förklara lite, men man kan förklara det just att det är svårt att förklara. Måleriet har sin, för mig i varje fall, en stora betydelse att det är liksom handarbete och man kommer väldigt nära det materiella i färg och alltså färgens material. Mm. Och man känner liksom, jag har också de senaste 4-5 åren använt palettkniver, alltså att jag kan jobba både med kniv och pensel för att få fram det här lite råare, lite tjockare, lite, att det lämnar spår. Ja, en sensuell ja. Del i det hela också, i måleriet. Absolut, och måleriet det består både liksom medvetna partier och lite mera fria, öppna, det låter bara saker hända av slump eller så. Och just det här spelet hela tiden mellan det som blir och det som man tänker, så det är oerhört intressant. Det är inte fruktansvärt, ska jag säga, men mycket intressant i alla fall. Just det här, vad som händer när man arbetar och sen när man går bort några meter och blir betraktad. Titta på det och, jaha, det blir så här, vad betyder det här nu då? Ja, och då, vilket jag har skrivit ner några stolpar inför det här samtalet, där jag kommer liksom, förstår du? Alltså, från att jag själv är subjekt, när jag arbetar, målningen är objekt och jag är subjekt som bestämmer vad som ska hända. Sen när jag lämnar ifrån det arbetet, går ifrån och betraktar, då blir jag betraktare och målningen är subjekt. Och inte bara både målning och landskap, det blir två subjekt. Så att jag börjar titta på, jaha, hur mycket är det måleri, hur mycket är det landskap och vad händer här? Finns det en dialog, samtal? Det finns ett samtal mellan måleriet och landskapet. Och så uppstår ett samtal mellan tre subjekt. Måleri, landskap och jag. Och så, hur länge ska man kanske inte gå? Ja, vi kan